Lille Skutt sprang runt på golvet och ville komma ut. Men det var inte så lätt, som han hade blockerat fönster och dörr. Oj, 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 vilket elände! Han hade tänkt stänga ute lejonet och så hade han stängt inne sig själv. Hur skulle han komma därifrån? Spisen! Han klättrade upp genom skorstenen. Det var en sotsvart Lille Skutt som kom ut och rusade iväg mot Bamses ide. På vägen dit mötte han sin vän. Lejonet! Min stubbe! Hjälp! Möbler! Skorsten! Hjälp! Garderoben! Hjälp! Stammar han. Vad säger du? Och vem är du? Frågar Bamse. Jag är ju Lille Skutt. Din vän Lille Skutt. Nej, försök inte lura mig. Min vän Lille Skutt är en vit kanin. Men du är svart. Och så pratar du en massa ord utan sammanhang. Du kommer kanske från utlandet, sa Bamse. Lille Skutt hoppade ner i en vattenpöl. Och när han kom upp var han nästan vit igen. Jaha, min sann, det är Lille Skutt, sa Bamse. Försök nu att lugnt och sansat berätta vad du ville säga. Lille Skutt fick anstränga sig för att vara lugn och till slut lyckades han förklara att lejonet fanns i hans garderob. Bamse gick med till Lille Skutts stubbe och stark som han är lyckades han fösa upp dörren trots alla möbler som stod i vägen. Det kanske bara är en liten mus här också, sa han och öppnade dörren till garderoben. Lille Skutt hoppade upp och klamrade sig fast vid taklampan för säkerhets skull. Den här gången var det ingen mus. Nej, det var faktiskt det förrymda lejonet. Men inget stort och farligt lejon som alla hade trott, utan en liten söt lejonunge. Den såg så snäll ut att till och med Lille Skutt vågade sig ner från taklampan. Fast jag är glad om du tar honom härifrån, sa han. Bamse tog med lejonungen hem. Du är väl hungrig, din lilla stackare? Här får du en smörgås, sa han. Lejonet rynkade nosen och skakade på huvudet. Gillar du inte smörgås? Morötter då? Nya huvudskakningar. Fisk? Alltså, inte det heller. Potatis? Nej. Vad i all sin dag ska jag... Vad ska jag då bjuda dig på? Bamse funderade och så kom han på något. Du är ju ett babylejon och vill förstås ha välling i flaska. Han kokte välling och se, det smakade. Lejonet sög i sig i djupa drag. Bamse kallade lejonungen för Leo. Du får sova hos mig i natt så går jag tillbaka med dig imorgon, sa Bamse. Men då började Leo att gråta. Han tjöt som en ångvissla och tårarna stänkte som från en dusch. Vill du inte tillbaka till cirkusen? Frågade Bamse. Leo skakade på huvudet. Nej, ja då slipper du det. Jag tvingar ingen, sa Bamse. Leo hoppade upp och slickade Bamse. Sedan for han runt rummet som en raket, så glad var han. Bamse bäddade åt Leo i en korg bredvid sin egen säng. Så gott, sa han och släckte ljuset. Då kände han en duns på magen. Det var Leo som hoppade upp till honom och inte ville ligga i korgen. Jaså, du vill ligga hos mig istället? Ja, kryp ner under täcket då. Snart sov och snarkade de båda två. Nästa morgon gick Bamse till Höga berget för att visa Leo för farmor. Åh, vad alla titta när han kom med en lejonung i band, precis som om det hade varit en hund.